Den 14 april i år börjar försäljningen av årets majblomma. Och precis som vanligt så går det till behövande barn i Sverige. Men i dessa digitala tidevarv har då folk på stan kontanter. Vi ska höra efter. Ursäkta mig min herre, har min herre kontanter på sig? Ja, ett öre, två, tre ören, 50-lapp, det har jag i regel på mig, ja. Ja, och då har du kanske också pengar över för att inhandla årets majblomma. Hur visste du det? Jag var faktiskt på väg mot centrum för att inhandla årets majblomma. Det är en tradition som jag har att första vackra majdagen, då stiger jag ner mot centrum, säger hej till mina medborgare och inhandlar en majblomma. Då tillönskar jag dig en fortsatt trevlig dag och lycka till i inhandlingen av årets majblomma. Tackar, tackar. Den 14 april är alltså dags. Lycka till. Ja.